Hjärtligt välkomna ska ni vara till en helt ny video här på min YouTube-kanal. Och mitt namn är Filip Koronen. Idag ska jag spela 5M återigen på Multistaden. Checka multipvp.se för att joina servern då och göra en whitelist-ansökan. Idag ska jag spela som karaktären Tom Fredriksson. Och yes, vi kör oss rakt in i videon. Jag ska tillägga att det är lite pinsamt att lägga upp den här videon för att poliserna gjorde brutalt fel. Men vi har överseende med det, så hoppas att ni njuter av videon där. Tack så mycket. Ja, det är bra, det är bra. Vad bra. Du, grattis till era nya jobb, va? Tänk att brorsan var så jävla snäll och lånade ut grejer till oss till maskeraden, va? Ja. Det var jävligt tur, det var jävligt tur. Ska se, så jag tror jag har allting. Visst ska vi bara behöva C4 till dörren, termitesen samt hallon och en laptop. Ja, det tror jag. Bara för så att vi kan komma ner där nere där det brinner då. De som jobbar på banken som jag känner har gjort i ordning en anlagd brand. Så det kommer ryka så in i helvete bara. Okej. Vi kommer inte tillåta polisen att gå in i butik eller in i banken då. Det är för farligt. Absolut. Yes, ja, men du, vi kommer behöva, vi rullar upp dit upp, så vi hoppar in i bilarna. Jag ska bara sätta på mig lite kläder, så rullar vi upp dit upp, okej? Okay? Så kör vi upp dit. Jag tror att jag har fan ingen, tänk om jag hade haft det. Jag har en rakel, men den är gömd någonstans på okänd position, men den ska få inte. Jag skulle behöva kör du långsamt då, så ska jag fixa den med GoPro på den här. Ja, hjärnan. jag hoppar in så ska jag ringa. Hallå Tom! Ja? Ja, vi måste nog fixa mammas boysyrket nu. Sätt oss om. Okay, förtur, räddningstjänst säker förtur. Har de inte 372? Oj fan. Förtur, räddningstjänst säker förtur, kom. Det är 2:16 på räddningstjänsten här. Vi har ett automatlarm som ringer från stora banken där. Kom. 32:15 skulle du kunna upprepa, kom. 32:16 är mitt rakelnummer och är arbetande på räddningstjänsten. Och vi stör lite här i den kanal då vi har fått ett automatlarm om en brand eller rökspridning på stora banken. Och skulle behöva dit ett yttre befäl där, kom. 15, det är uppfattat ett yttre befäl samt eventuella genheter kommer kommande vatten. Ja, men det är uppfattat. Vi kommer invänta rökdykning tills ni är på plats. Då vi vill ha kunna fasa inte för oss. Det ryker. Det brinner i banken. Tjena. Tjena, assistent Oskarsson här. Det var det med du pratade med på radio. Tjena Oskarsson, det var jag som var med och kommunicerade med. Vi har för närvarande ett stängt, inte stängt dörrarna, men vi har inte öppnat upp och gått in, utan vi har förvarnat nej. Banken. De har evakuerat de som varit där inne. Har haft en stängd dag idag. Absolut. Så att vi kommer att börja ett rökdykande och kontrollera läget. För att vi har sett att de säger att det är en stor rökspridning där inne. Ja. Så att, men vi kommer lösa det här på bästa sätt och så kommer ni få gå in och kolla. Men du, det låter bra, men vi tänker göra så här då, att vi tar ju det på ett effektivt sätt och påbörjar att spärra av till exempel trottoarerna så där, så ni kan göra ett effektivt. Gör så, håll koll så det inte kommer in någon bara. Ska vi ta vägen eller mycket yta behöver ni? Alltså så här, vi behöver inte, jag tror inte att det finns någon större risk. Jag tror kan vara att det brinner. Vi vet inte, vi har inte lokaliserat branden. Brandlarmet har gått, ett automatlarm som har gått och samt att de har ringt oss. Så att vi kommer att försöka ta oss in till och stänga av just larmet som går just nu.
Och sen ta oss ner till och kolla igenom, kolla upp kontoret så att det inte finns några människor kvar. Och så att det inte blir någon större brandspridning. Perfekt. Men spärra av vägen, vi fixar resten, vi går in och hämtar. Och sen kommer vi få köra en liten koll med ta lite bilder och sånt. Har koll så inga civila kommer hit för de kan ju skada sig som sagt. Ja, vi gör så här, vi gör så och sett på. Vänta, du får kontrollera min syretank, satt den är på. Här, men jag kontrollerar nu. Stanna. Ja. Ja, där bröt upp den. Ja, bra. Gå in djupt. Upp. Ja, kom igen. Kom här. Vi måste ta oss till automatlarmet. Ja. Det sitter här borta, ska det finnas. Enligt ritningarna. ...3216 där till befälet. Vi har en tjock rök här inne. Vi försöker ta oss fram till brandskåpet och sedan informera er där kom. ...3215 till brandmannen där kom. Brandman lyssnar. Ja, skulle ni gå in i valvet där eventuellt? För då behöver vi kontrollera där med larmet kom. Negativt. Förställningen för stunden just nu så kommer vi inte vara gå ner i valvet. 3215, det är uppfattat. Det skulle underlätta om ni informerar oss då om ni ska ner dit. Vi måste ta andra vägen. Och ta andra vägen. Den här är för slut, kom. Jo, men det är uppfattat. Det är klart ut. Kom, smyg. Invänta vidare besked, avvakta utanför dem. Ja, ska jag gå ner eller? Vad ska vi göra? Ska vi gå ner? Ja, vänta, lugn nu. Ja, bra. Så du håller på att gå in här. Ja, vi till kännedom mirakel här och så har vi håller på att gå ner i valvet. Det här är inte valvet, vi kommer be oss ner i källaren. Kryp, det är massa rök här. Åh jävlar, jag ser inte ett skit. Källarvåningen är helt rökbelagd där kom. Röken kommer från källaren samt att automatlarmet utlöser källaren där kom. Jag kommer behöva... Ja, vi måste, jag kommer behöva kolla på dörren där borta. Ja. Du? Polisen till brandkåren där kom. Ja, det brinner så in i helvete där kom. Har ni påträffat några andra människor inne i banken där? Negativt, ingen finns här inne så att läget är säkrat. Vi har dessvärre en fullt utvecklad brand på bottenvåningen där. Vi kommer ut. Vad händer? Utrym. Oh. Hejsan, vad är det som händer?
Byt ut tuberna, rulla fram slangarna. Det är fullt utvecklad brand i källarvåningen. Vart ska han? De går in. Det är fullt utvecklad brand i källarvåningen. Har ni gått in i, ni har gått in i valvet alltså? Nej, det brinner i hela källarvåningen. Det brinner i hela källarvåningen, jag vet inte vad som brinner. Vi gör så här, du rullar fram slangen. Du ser till att vattenflödet är konstant, så att det inte blir någon problematik med det. Vi går in återigen nu med påfyllda tuber samt slang då. Försöker börja släcka i källaren där. Skulle det vara jobbigt att gå in där, skulle alla... Nej, de får vänta utanför tills vi har försökt driva. Vi ska driva ut lite rök sen också när vi får släckt. Kan ni, ska inte ni gå in och göra ert jobb alltså? Jo, vi ska göra det nu. Vi diskuterar ju, vi håller på att planera, vi vill inte brinna in direkt. Så, skicka in slangen där. Det enda jag vill av er poliser nu är att ni går och spärra varenda väg. Där. Jag går till dörr. Okej, jag vill att ni spärrar varenda väg. Ingen bil ska gå igenom här. Ja. Okej. Så vi rullar ut den hela vägen. Ja, du, vi får ta igenom slangen genom nedre våningen, så får vi gå upp övervåningen och komma ner, för vi får inte upp entrédörren där inne. Den är helt väck. Men du väntar utanför eller? Eller ska du följa med dig? Väntar utanför, bra. Ja. Fem stycken poliser kom in. Varför då? För att han skulle titta av läget. De kommer börja där uppe, sa de till mig. Ja, men det är inget. Det måste gå över vägen! Hallå? Jag vill att du ska över, att du ska kolla med mig ner. Hon sa att den klarar max 15 minuter och vi är kraftig rök. Nej, du går inte ner, Du ser hur det brinner, Ta det lugnt du killar! Han kommer nog alldeles strax. Han åker och han försöker hämta mer utrustning. Kommer nu. Ja, du bara går in. Men ni har ingen där nere nu va? Nej, det brinner ju så in i helvete. Valvet öppet. Skriv typ /mi/rp på att det brinner, för det gör det. Vadå rp att det brinner? Ja, men han sa ju att de hade anlagt en brand. Och det... Ja. Vad ska vi göra? Brandmannen, jag går efter dig här. Jag går efter dig. Jag går efter dig. Valvet öppet här nere och kom. Nej, jag tror inte jag borde komma tillbaka alltså. Gripen. Stanna här. Det brinner ju för fan. Gripen kommer ut. Så vad gör han för? De griper mig. Det kommer ner en ny, vi måste gripa han kom. Vad gör de helt ärligt? Hjälp till han ner på trappan. Kom. Alltså det... Vad händer? Grip honom. Vad är det här för jag... Grip honom. Det är bland säkert att upp händerna. Upp händerna. Uppe händerna. Ja, skiter i jag rycker i hans händer istället. Så svårt var inte det. Sätt han in honom i en bil och åker till polisstationen med de här. Yes, jag åker till polisstationen. Mitt namn är Tom Fredriksson som följer 2020428. Så, du kan ringa med här. Till och med DK här förstår att man inte snår pant från polisen. Jag har faktiskt skadat benet. Men vart ska vi springa? Kom. Heja polisen. Vänta, får jag... Vem sa heja polisen? När jag drar ner armen då får ni springa. Vänta, vem sa heja polisen? Nej. Hej, jag polisen och grejer, ha? Okej, den som vinner är bra. Ja, jag är redo. Jag är redo. 32, 24, Black Suspect running.
Det där var ju rätt. 32-27 var. Kom.